Hallå, halloj! En liten uppdatering för veckan när det gäller ultralöpningsträning. Dagens stund med Lasse är det här. Det har inte blivit någon träning alls i veckan. Det har blivit bakslag nummer ett, som det här avsnittet heter. Det dröjde 2,5 vecka innan det blev ett rejält bakslag med träningen. Inte för att jag inte vill träna eller för att jag är skadad eller någonting sånt, utan därför att omständigheter hemma har gjort så att det inte går. Frun har blivit ordentligt sjuk, sängliggandes, fått någon bakterie i magen, vilket gör att vi har isolerat henne från resten av familjen, så hon har varit ensamstående här i en vecka snart. Så har vi dottern som har blivit ordentligt förkyld och varit hemma också från skolan några dagar. Så det här med familjen har kommit i vägen, och det får man ju ta. Som tur är så har jag ju väldigt många veckor till godo när det gäller träningen. Jag kommer inte göra så att nästa vecka kör jag på vecka 4 och försöker ta igen allting som jag har missat. För nästa vecka kommer jag även vara borta några dagar, så jag kommer inte gå från 25 km som jag körde förra veckan till att köra 35 som var planerat. Nej, över 40 km som är planerat nästa vecka. Utan jag kommer gå tillbaka och så köra de här 35 som var planerat den här veckan. Kommer förhoppningsvis hinna med långpasset i alla fall på söndag. Just nu är jag på väg och fixar. Oj då! Här kan jag inte köra. Bron är stängd! Bron är sprängd, säger vi. De håller på att laga en bro här. Så då kan inte jag köra här. Då måste jag köra en annan väg. Då måste jag köra runt. Nej, men som sagt, liten uppdatering. Första bakslaget kom nu. Det är absolut ingenting som jag oroar mig för, som jag borde göra. Eller nej, som jag gjorde i fjol, menar jag. Då oroade jag mig så fort jag var sjuk en dag eller borta från träningen en dag, och på det sättet skapar den stress, för det kommer ju dagar när man är borta. Så nej, nu ska jag ju i ordning för att vi ska sälja lite skräp om imorgon när det gäller loppmarknad. Stor, ordentligt jätteloppmarknad här i Luleå. Sälja bort lite svammelgrejer som jag inte behöver någon mer, men som kanske någon annan behöver. Men förhoppningsvis, som sagt, blir det i alla fall ett långpass på vad heter dagen? Dagen heter, var är jag på väg? Jag svamlar på så mycket så att jag inte vet vad jag håller på med. Nej, nu ska vi komma tillbaka till verkligheten. Som sagt, jag hoppas att kunna köra ett långpass på söndag som kommer vara 16 eller 17 km långt. Och så tar vi vidare nästa vecka från det. Måndag kommer en uppdatering igen med hur helgen har gått med träningen, hur långpasset kändes i kroppen och sådär. Men tills vidare så får ni ha det bra och ha en härlig fredag och lördag. Ät massa med fredagsmys ikväll. Så, tjingeling!